Tjena Patrik! Rebecka! Allihopa här nu! Allihopa! Ni är med på bil, allihopa! Vad blir det liksom? Här är Löja som är Jukka. Jag ska ta en nackbild på henne. Det är full tagning, helt tagning, allting. Helt tagning. Hel jävla tagning. Ja. Yeah. Yeah. Grabbarna har fucking grus från Kalmar. Hallå. Kalmar. Året var 1976. Ja. Ja. Så. Så, som vi pratar om där med, man ska jag avsluta det här nu genom att säga att Storyboy, kan se mig sen en annan dag i livet. Hej då! Puss!